Beaufort skalan är 22 då, är en skala för vindhastighet skapad i början av 1900-talet av Sir Francis Beaufort. Varje steg på skalan anges med ett heltal. Det så kallade Beaufort-talet som ni ser här. 0, 1, 2, 3 till och med 12. I tabellen visas vindhastighet, vindens benämning samt vindens beräkningar till sjöss för några Beaufort-tal. Här är den som vi kommer att använda. Vänta lite, det var friska penna. Och i stormen Hilde drabbade stora delar av Sverige den 16 november 2013. Högsta vindhastigheten mättes då till 29 meter per sekund. Vid beräkning av B avrundas värdet till heltal. Beräknar vi för talet B för vindhastigheten 29 meter per sekund. Så har vi V är 29 meter per sekund. Vindhastigheten är det. Då har vi 29 är lika med 0,8365. Multiplicera med B upphöjt till 3 dividerat med 2. Så om vi dividerar båda led med 0,8365. 0,8365. Så den här blir 1. Så har vi 29 genom 0,8365. Och då har vi B upphöjt till 3 dividerat med 2. Så om vi vill göra B är lika med 1 så måste vi ta inversa på 3 dividerat genom 2. Så har vi 2 tredjedelar istället. Vi gör också på andra led då. 2 tredjedelar. Den här blir 1 nu då. Så har vi bara B kvar. Så om vi räknar den här med miniräknare. Vi får se om vi kan hitta den miniräknaren. Så kanske. Det här är från förra uppgiften. Så har vi 29. Skulle jag ta parentes där. Dividerat med 0,8365. Så upphöjt till 2 dividerat med 3. Ser vi att vi har 2,63. Nej, 10, inte 2. 10,63. Så men det skulle avrundas till heltal. Och det skulle jag skriva B är lika med 11. Alltså någonstans före 12 i alla fall. Det är fortfarande storm. Okej, ska vi titta på B. Så här är vi. Det är samma. Där. För extremvindstyrkor finns det andra skalor. Det så kallas Toro-skalan. Som används för vindstyrkor upp mot 100 meter per sekund. Wow. Kärnan. Sambandet mellan vindhastighet V meter per sekund och talet T enligt Toro-skalan ges av formen som ni ser här. Okej, ange formen B för B uttryckt i T. Så vi skulle ha B är lika med så. Sen vi har T här då i den här delen. Det är den som vi skulle göra. Okej, och ni kommer ihåg att V är lika med 0,8. 65 multiplicera B upphöjt till 3 genom 2. Det var den. Vi ska kolla om det stämmer. Ja. Okej. Nu då. Så vi ska göra dem. V är lika med V. Den är lika med den. Så har vi 0,8365. B upphöjt till 3 genom 2. Är lika med 0,8365. Multiplicera med roten ur 8. Multiplicera med t. Addera med 4. Igen upphöjt till 3 genom 2. Okej. Så om vi dividerar båda led med 0,8365. Så vet vi att den här blir 1. Allihopa. Så får vi b. Är lika med upphöjt till 3 genom 2. Är lika med roten ur 8. Multiplicera med t. Addera med 4.
för att göra b till b upphöjt till 3 genom 2. Så måste jag upphöjt den med sin inverse. Så 2 tredjedelar. Och jag gör hela den här också. Inte bara den här. Oj, jag glömde den här. 3 genom 2. Nu är det 2 genom 3. Den här blir 1. Så har jag b är lika med roten ur 8. Och sen har vi upphöjt till 2 tredjedelar. Multiplicera med den här. Blir 1. Så har vi t är med 4. Och kommer ihåg är att a upphöjt till n genom n. 1 genom n så har vi n roten ur a. Det ska jag använda med 8 här nu. Så har jag 8 upphöjt till en halv. Upphöjt till 2 tredjedelar. Multiplicera med t addera med 4 i parentes där. Och då b är lika med. Den här blir 1. Alltså 2 dividerat med 2 blir 1. Så har jag bara en tredjedel kvar. 8 upphöjt till en tredjedel. Multiplicera med t addera med 4. Så b är lika med. 8 upphöjt till en tredjedel. Det är 2. Multiplicera med t addera med 4. Nu har vårt b uttryck i t är 2t addera med 8.